Ja, god morgon på er. Ja, det står här på min t-shirt. Jag gillar trav och därför ska behandlas som en riktig hingst. Det stämmer, jag gillar trav. Självklart kan man ju bli lite, ja. Det blir oftast inte någon, det blir oftast kanske inte vinster som man spelar på, men ja. Det spelar ingen roll. Så länge man har koll på sitt spelande så är det bra. Nej, men det här är ingen travvideo. Jag kan inte prata idag heller. Men det gör väl ingenting. Det kan ni skratta åt i alla fall. Så nej, jag har inte svårt att uttala orden. Jag kan bara inte prata idag. Det är ju lördag. Och lördagar har jag lite svårare att prata på. För i och för sig så har jag svårt att prata vilka dagar som helst. Så jag menar här, vad gör det för någonting? Nej, jag har inte, jag stannar inte. Jag kan bara ha problem med uttalet på vissa ord ibland, ser du? Men det hoppas jag inte ni har något ont av. Har ni det får ni säga till. Vilka nu som tittar på den här videon. Men, ja. Apropå fredagsfräckelsen så kom det ju ingen igår, för jag hade ju inte hittat någon och som passade då i och för sig. Och det kändes lite taskigt mot er. Men också mot mig eftersom jag inte hittade någon. Men som jag säger, det återkommer på fredag igen. En liten, liten fräckis då. Eller två eller tre. Eller fem eller tio. Beroende på vad många jag kan hinna med att spela in inom ett par minuter. Ja, men vi säger så länge. Ha det gott. Hej!